Hej alla skoterägare! I den här videon ska vi titta närmare på rem till skivavståndet eller remavståndet på primärvariatorn. Vi ska gå igenom varför det här avståndet är så viktigt, vilka fördelar du får från att åka med ett optimalt remavstånd och hur du ställer in remavståndet på ett enkelt sätt med hjälp av en del av våra produkter. Det är jag som är Kristoffer och driver KN Racing. Vi håller på med en optimering av snöskotrar. Välkommen till våran kanal. Vi går vidare. Vad och varför ska du då justera in och kontrollera rem till skivavståndet? Rem till skivavståndet eller remavståndet, det är alltså spelet mellan remmen och variatorskivorna i lägsta växel. Och det här avståndet är ofta för stort från fabriken och långt ifrån optimalt. Många tänker ju inte på den här kritiska delen när de justerar och jobbar med sina variatorer. Primärvariatorn har ju faktiskt flera olika funktioner. Först styr den ju inslagsvarvtal, alltså när skoten tar igång, och även utväxlingen. Sidspelet, eller då rem till skivavståndet, är kritiskt för att hela systemet ska starta i rätt växel när du tar igång. När variatorremmen är helt ny och remavståndet är injusterat är allt oftast okej. Eftersom remmen slits och blir smalare ökar ju det här spelet och variatorn får trycka ihop mer för att greppa remmen. När det händer startar ju systemet i en högre växel än vad det borde. Det här är speciellt kritiskt under situationer med hög belastning som djupsnö och liknande. Eller när du är ute efter bästa möjliga acceleration. När du vill att variatorerna ska starta i en så låg växel som möjligt. Med ett optimalt rem till skivavstånd får du ett mycket mjukare och mer förutsägbart inslag. Och det här är perfekt för friåkare som vill komma upp på snön och iväg igen från stillastående. Då frågar vi, vad är då ett optimalt rem till skivavstånd? Ett optimalt rem till skivavstånd ligger normalt på 0,25 till 0,4 mm. Många maskiner har ju ett remspel på långt över 2-3 mm från fabriken. Rem till skivavståndet kontrollerar du enkelt med ett bladmått som på bilden här. Och den slutliga frågan då, hur kan du ställa om och justera in rem till skivavståndet? Det beror lite grann på, vi har ju olika produkter. Här på bordet framför mig så har vi då tre olika produkter från oss som gör att du enkelt kan justera in rem till skivavståndet. Det finns ju alltid en möjlighet att demontera primärvariatorn och ta bort korset och skimsa korset. Vill man göra det så har vi till exempel vårt skimskit till Arctic 1-variatorn. Om du vill demontera variatorn, vi har ett liknande kit till TRA-variatorn också. Vill du göra det mycket enklare så har vi då till Arctic 1 vårt ABC-kit, Additional Bearing Contact Kit. Så kommer en inbyggd remjusterare som gör att du kan justera det här spelet steglöst på variatorn utan att behöva ta bort den från skoten eller demontera variatorn. Och där är det suveränt för att då kan du justera det eftersom remmen nöts så att du kan åka med ett optimalt remavstånd hela tiden. Och slutligen, för de som vill ha det bästa, så har vi vårt 911-lock. Då får du en massa andra fördelar på köpet och då kommer du med en inbyggd remjusterare. Och 911-locket, det finns till Yamaha, Arctic 1 och Polaris. Jag har lagt till länkar i beskrivningen till den här videon så att du kan klicka dig vidare till vår webbutik och läsa mer om respektive produkt. Då har vi gått igenom varför remavståndet är så pass viktigt och hur du enkelt ställer in det här på din primärvariator. Så inget att vänta på, bara ge sig ut i garaget och kontrollera vad du har för remavstånd på din skoter. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal för att få aviseringar när vi släpper nya videos framöver. Och följ oss även i sociala medier. Du hittar länkar i beskrivningen till den här videon så du kan klicka dig vidare. Tills nästa gång, ha det så bra, hej!